ett trappsteg leda till solens port. Tre trappsteg av fuktig sten. Jag förvandrade mig en gång när bot jag gjort. Genom dörren av järn ska jag blek gå ut och gråta i solens sken. I min källare håla jag talat med Gud. Han var så hög och hård. Han gav oss vreda och stränga bud. Men bländar med glansen av klädnadens fond in i nödens och brottens gård. Tre trappsteg av synd har jag länge sedan gått. Tre trappsteg av bot är och mer. Jag ska vandra dem sakta år efter år. Och en gång ska jag bada mitt grånade hår i en sol som aldrig går ner. Snuddade vid din vagn, herre? Vem knackade husvill på? Tungt trycker brödet. Jag har tikt på min arm och min gula och skrumpna kind känns så varm. Och trasig och slafsig slänger kjolen. Genvägen tog jag över Hagberga fall. Skuggan där är ljuvlig under gran och tall. Mellan röda enar bränner solen. Jag snuddade vid din vagn, herre, där mjukt du slöade fram. Tiggarstina har bannat din rygg och spottat i julens damm. En söndrig skugga var jag, ett någonting som gick förbi. Ett stinkande trasbylte bara, med ett skälvande hjärta i. Genvägen tog jag över Kärrmyra fall. Skuggan där är ljuvlig under gran och tall. Trasig och slafsig slänger kjolen. Gamla stela ben vill jag helst gå svalt och mjukt. Svalka vill mitt huvud ha, för det är hett och sjukt. Mellan röda enar bränner solen. Jag minns när du byggde, herre, små hus vid Tärnsjöns strand. Hur den blödde av skarpa stenar din lilla vita hand. Hur du grät dig till sömn den kvällen när Nero fick stryk för stöld. Har du kvar det i hjärtat ännu, då bär du det som en böld. Om du visste hur solen bränner en tiggerskas vissna kind, då bad du väl om... Då bad du väl till en barndomsgud om en sval men skonsam vind. Du minns väl den gamla guden. Han som amman trodde på. Han som orkar så mycket och vill oss så väl så länge vi är små. Han var ljuvlig att ha, den gamle. Alla barnens skäggiga, kronprydda gud. Sen blir han en psalmboksgubbe för barndopskvinna och brud. Och sen blir han en sträng, en herre över stora och otäcka barn. Som han maler sakta och säkert på sin gamla skrikande kvarn. Byltet är tungt och solen är het. Bröda jag fått i Hagberga gård, hårda gamla kanter vart mitt byte. Men ingen enda kant är väl så jämmerligt hård att jag inte kan blöta ner den i Västnora kärrbrödet.
som har hårdnat i mitt knyte. Det är tungt att gå och känna sig som en trasig gammal lump som bäst kunde bindas och stelas ner i någon ödslig gungande sump. Det är svårt att veta vad som är värst. Att dö i ett blött moras eller hänga i träd eller gå omkring och skys som ett gammalt as. Och nu har jag sett i 70 år och hört och känt en del. Och folk ska en aldrig förbanna, för ingen är utan fel. Men jag säger ändå, det är inte värst när en gård är granrisströdd. Det är ruskigt att höra att någon är död. Men värre att någon är född. Det svartnar kring skyn, det skymmer. Det mörknar ihop till kväll. Det rumlar av oska och blixtrar vitt bakom skambergets röda häll. Jag ska lägga mitt bröd till huvudgärd och vänta på allas tröst. Kanske kommer han ner ur åskbyn och klämmer ihop mitt bröst. Stort är mörkret kring mitt hjärta. Hård är dagen, svart och kall. Kall går skuggan kring mitt huvud. Ljuvlig är skuggan på Hagberga fall. Och hur jag styrnar i en svepning av trasor. Ingen i byn vet hur det är fatt. Och sträcker raka ben som brinna. Ensliga vägar. Godnatt. Jo, den här. Den är också, alltså, jag tycker så mycket om den. Mycket på grund av att det är alla de här finlandssvenska orden. Det som kommer från finnarna, och runt omkring ska man kan man träffa på de här finska namnen som har lite försvenskats också. När solen bakom Mattnas kam går ner. Och det ligger, om man åker upp mot Bringsjöberg så kan man se Mattnas kam. Och det, alltså, solen kan aldrig gå ner på den sidan som man skriver om. Men det gör ingenting, för det är poetens frihet. Savos koja. Strör mitt golv med gula rosor. Det är inte några rosor från planteringar på det här viset, utan det är ju gula blommor, vad som helst. Va? Absolut. Det är en typ av gula rosor. Men allt som är gult, det är gula rosor. Kangas svedjor ligger alldeles precis som man ser. Kangas svedjor, så är man mattna ligger där. Men Kangas svedjor, de ligger där också när man åker upp från liksom Abborrberghållet och åker upp. Och sen har du Kersandros vilda bergbäck. Och det är också, om ni åker in vid Nittkvarn från Fredriksbergsvägen och åker förbi vägen upp mot Abborrberg och åker vidare förbi vägen som går upp mot Bringsjöberghållet, det åker lite till. Så kan man stanna där och så kan man gå ner till höger och så kommer man ner till Kersandros vilda bergbäck. Och det där tyckte mamma och jag, när vi var ute på en sån här Finnmarkstur med buss, så tyckte vi att det där var ju ganska spännande. Kersandro, det låter ju så maffigt, va? Men vi kan ju inte finska. Så då frågade vi Pirko som bor här uppe på höjden här. Och så sa vi, vad betyder Kersandro? Vi skulle så gärna vilja veta vad Kersandro betyder. Ja, jag vet inte, det är så mycket svenskt i de där orden nu för tiden, men jag ska hem och tala med Marti. Så hon gick hem och pratade med Marti och sen kom hon tillbaka dagen efter och så sa hon så här, nu har vi talat. Och nu är det så att vi tror att det betyder vatten där barn har drunknat eller dränkts. Ja, det blev ju inte lika exotiskt, men lite otäckt. Hon är rank som Heisnas granar och som vågorna i Slomlam gungande är hennes gång. Hennes bröst har bäckens oro. Alla skumma skogars dunkel skälver vekt i hennes sång. Viter hennes väg av solen över bergen, genom blommor, genom ris på ljungröd hed. Hett går hennes bröst av längtan. Gamla vilda vilsna visor stiga vekt där ur när solen bakom Mattnas kam går ner.
Och när jag är sjuk av oro, och när natten kryper sakta kring min bädd i Savos koja, bär hon till mig hedens ljung. Strör mitt golv med gula rosor, blöd från stränderna av slomland, smeker mjukt mitt tunga huvud med sin hand och viskar sjung. Höglands dotter, barn av bergen, fattigt klädda Maria Lisa, kom med bröd från Kangas svedjor. Jag har hungrat många år. Kom med vårens, livets vatten, ur Kersandros vilda bergbäck. Bär mig bort från allt och göm mig i min barndoms tysta snår. Nej, jag kan ej, Maria Lisa. Jag har glömt Kersandros sånger. Jag är icke värd din kärlek och en dryck ur Savos sjö. Jag har druckit bittra vatten. Sjökors gift har jag i blodet. Jag har sålt mitt arv åt Satan. Smek mig, Maria. Jag ska dö. Maria, hör du mig? Var är du? Fattigt klädda Maria Lisa, har du redan gått ifrån mig? Här är mörkt i furans fot, och din röst var mjuk som ängsgräs. Kvar är natten, kvar är berget, kvar är mörkret kring min panna, tomt och grymt och svart som sot. Maria, hörde dem det komma? Hörde hetsa mig som hundar? Gråa, grova, hemska hundar nosa efter mina spår. Hör de flåsa, hör du kopplet? De har sålt för det spår från Tandra. De har snokat lystet hungrig genom alla dalens snår. Lisa, sjung en bergets visa. Om du sjunger blir de rädda. Göm mig här i skrevan, göm mig. Höll i mig barn med ris och grus. Och du har gått bort att gråta. Du vart rädd för mina ögon. Ensam är jag, Maria Lisa. Ge mig vatten, ge mig ljus. Vem är du i vita kläder? Du är inte Maria Lisa. Du är prins i någon saga. Kom du kanske hit på spel? Tog du Maria Lisa från mig? Och nu vet jag, det är du som botar synd och bor i kyrkor. Gå ifrån mig, Nazare. Ta i mig till livets rike. Jag är sjuk och spetälsketen. Ända in i iskallt hjärta multna mina svarta sår. Man ska kasta mig i mörkret. Man ska frukta mina ögon. Man ska ropa oren, oren framför mig vart än jag går. Har du rum i himlen höga för ett barn av onda nötter? Rus och rosens lycka trolldom. Har du livets bröd och vin? Är du Gud och dock min broder? Människa och ändå barmhärtig. Har du kraft ännu att driva jävlarna ur än ett svin? Han är borta. Kvar är natten. Kvar är jag som ingen älskar. Såren svida, döden stiger fram med handen lyft till slag. Skogen mumlar, mörkret tynger, vinden viskar mulna minnen, viskar mina sista tankar. Ingen dog så arm som jag.
Laulands uggla. Lauland som är Ljungåsen, som är, om man åker till Bränntjärnstorpet så har man Ljungåsen alldeles intill Lauland. Jag ska hälsa från Laulands uggla som åldras i granklädd vrå. Hennes 100-års gamla ögon ser grönt mot himmelen blå. Hon minns alla ben som vitnat där räven sitt nattmål fått. Hon har hört alla hesa skators skratt under alla år som gått. Hon har jagat i fredlösa nätter över gråberg och bäcksvart sjö och lyssnat till mjuka fötter som tassat i blodig snö. Hennes minne kan aldrig blekna, hennes visdom är djup och tung. Och nu drömmer hon slött när jakten går hett över frasande ljung. Hon minns det viskande mörkret kring byn som var obyggd förr. Där hon väntat i dystra nätter framför döende skogsmäns dörr. Hon har flyktat till Laulands hålor där ingen den gamla ser. Och boksynt folk i byarna, de tror att hon finns inte med. Hon tror att folk har blivit dummare av allt de har hört och läst och att upplysningsfödan till syra i deras magar jäst. Hon täljde om tysta spöken och gastar och fula ting och skrattande andar som dansar om natten i svingande ring. Hon bad mig skriva om heliga berg där kunniga trollmän bor vid kärr där den sista finnen har tappat sin näverskog. Och de som snusar förnumstigt och ting som de ej förstår kan jag hälsa från Laulands uggla som grinar i granklädd vrå. Ah. Så här skriver Dan Andersson i sin sista bok, skriver han så här, och jag är beredd att hålla med. Jag behöver ej någon himmel annat än om det efter döden tillåtes mig vara fri från alla dessa passioner och att få vara här i min gamla öde mark utan att hungra eller frysa. Få se årstidernas festliga marsch genom hedmarker över gröna ängar, näckrosfyllda sjöar och gula kärr. Det är mitt paradis. Dit vill jag komma efter döden. Mm-hmm.